Hur, vad går det här ut på? Man ska dra ett streck och sen när man har dragit runt hela rutan, då har man vunnit. Just det. Är det svårt? Nej. Nej, bra. Vad var det jag tog? Sex gånger ett. Jag har Hade du någon på sexan? Mm. Nej. Mm. Då är det nästa. Mm. Det 20. Jag har den på 20. Ja, får du ta bort den. Perfekt. Ni gör det? Är det lite, vad kan ni... Jag gör åsna. Jaha, får se. Eller vad kallas det här? Tangram, va? Ja, jag ska göra den där grejen som var i sand. Ja, den där? Ja. Mm. Spännande. Ska filma den där? Mm. Det. Mm. Det. Som när man plussar och den delta. Eller till och med, inte plussar, utan man kanske till och med... Precis, vad kallas det? En fjärdedel. Den där är en halv. Det är en halv, ja. Precis. Men jag har aldrig gjort det här förut. Okej, jag har inte gjort det här förut. Jag har inte gjort det. Nu gissar jag bara. Nej, så där fick man inte göra. Jo. Man ska inte lyfta pennan. Hallå? Så. Just det. Jag skulle se om ni inte klarar. Vad hör ni för någonting spännande? Han slår tärning. Och så får jag en sexa. Ja. Du förlorar 106 kronor. Du förlorar 106 kronor. Och då måste du alltså ta bort 106 kronor från din ton. Typ. Jag ska räkna ut. 6, 5. Men hallå.